Finns troll? Nej. Finns häxor? Nej. Finns tomten? Nej, jo. Jo, men han finns faktiskt. Inspelningen av årets julkalender är i full gång. Mysteriet på Greveholm. Del 2. Det har gått 16 år sedan förra mysteriet på Greveholm. Och nu har en ny familj flyttat in på slottet. Och barnen lär känna spökena, precis som sist. Men de upptäcker ett helt nytt mysterium som faktiskt hänger ihop med förra historien. Så att man får veta mer om vad som hände då i bakgrunden. Och plus att man får ett jätteäventyr som... vad heter det? Det blir väldigt spännande. Det är ungefär vad jag kan säga. Ett, två, tre! Ja, det är ju fantastiskt. Det är ju jättekul att få vara med igen. Du, det är 16 år sedan. Jag minns inte så jävla mycket. Så, nej, det är jättekul faktiskt. Vi har skitkul. Det här behandlade omvisningen, men ändå. Det är roligt. Då är vi klara med den här scenen. Det är kul. Lite jobbigt ibland när man ska ta om så många gånger. Man är ju ingen ungdom längre. Hur gammal är du? Ja, 200 år ungefär. Våra kompisar hade vi den, så varje gång vi är där så kollade jag och mina syskon på den. Redan innan jag fick reda på att jag skulle vara med. Så jag har sett Greveholm innan. Många gånger? Många gånger. Det är inget roligt att fylla år längre. Men när Sean fyller år, då brukar jag... Vem är den där Sean egentligen?